Med det så hälsar vi varmt välkommen till dig, Karin. Du Tack. Jobbar alltså med att få oss kvinnor att sluta skratta så vi kissar på oss, eller? Ni får inte sluta skratta, inte men sluta. Ni ska inte kissa på er kanske. Precis. Det var så det var tänkt, ja. Precis. Ja, då ska vi se här. Den här bilden har förändrats sedan den skickades till. Nu undrar jag om ni har fått fel version. Det märker vi på vägen här. Vad det är för någonting. För det fattas lite grejer på den här. Jag heter Karin Bryr i alla fall. Kommer från Invent Medic. Hos oss så är vi helt ojämställda på alla plan. Vi bryr oss bara om kvinnor. Vi bryr oss om kvinnors hälsa. Och vi bryr oss om att kvinnor ska kunna leva det liv de vill ha oavsett hälsoproblem. Och det ska vara problem som till huvudsak drabbar kvinnor eller på ett annat sätt drabbar kvinnor och som är så att säga undervärderade. Dessutom så är det faktiskt så att i vårt team, core team, vi är ett virtuellt bolag så vi bygger upp en kärngrupp av kompetenser på vägen när vi behöver det. Vi är bara kvinnor idag. Det är inte ett aktivt val, det har bara blivit så. Att de som har haft de bästa förutsättningarna när vi har behövt kompetens har varit kvinnor. Sen så har vi väl lite grann så att de som ska vara ute och prata i alla fall här i början om den här produkten så kan det vara en fördel. Det är alltså en vaginal produkt mot ansträngningsinkontinens. Det här visar vår utveckling första åren. Det här är alltså en gammal presentation, jag är hemskt ledsen. Men i alla fall, den första översta där så höll den på till 2014. 2015 kom jag in i bolaget. 16 listades vi, hade en listningsemission. Då tog vi in Ulrika Andersson och Gunn-Britt Fransson i styrelsen. Då är Gunn-Britt Fransson och Ulrika Andersson en av core-teamarna. Hon satte upp ledningssystemet så att vi skulle kunna förbereda för en CE-märkning av den här produkten. 17, som är längst ner då, så fokuserade vi på en klinisk studie och gjorde en lanserings- och marknadsplan. De två i våra team är Elisabeth Stengel och Karianne Ellekrans. Elisabeth är bra på kliniska studier och utveckling och Karianne är en hejare på marknad. I styrelsen tog vi in också två stycken hejare på framförallt marknad och ekonomi, Johan och Helena. Ska vi se här då. Det här är en företrädesemission jag står här och pratar om. Och vi har ungefär nästan 40% säkrade i tekniskt åtagande. Vad ska vi använda de pengarna till? Jo, vi ska slutföra vår produkt. Vi ska paketera den så att vi kan sälja den. Sen ska vi bygga upp ännu mer av organisationen. Vi behöver 1-2 kårmedlemmar till och massa aktiviteter runt omkring det för att kunna sälja produkten. Vi ska ju sälja den då, så vi ska lansera den. Så vi behöver försäljnings- och marknadsaktiviteter. Och det här är en medicinteknisk produkt. Regelverket kräver att vi gör eftermarknadsstudier. Vi själva vill också ha eftermarknadsstudier, det vill säga vi vill se vad som händer när kvinnor använder vår produkt under en längre period. För då ska vi se, det här är vad vi har. Hade den här eller har den här. Mjukt medicinskt silikon är den gjord i. Det är vaginalt handtaget som man använder. Att sätta in produkten med. Den sitter utanför. Det gör att varje gång man sätter in den så hamnar den på samma ställe. Och det är ganska viktigt. Det är väldigt viktigt. Eftersom teorin är bakom den här stödet. Den stödjer urinröret via vaginalväggen. På det här stället där det högsta trycket när man gör någonting. Vad som händer om man är kontinent är att den här urinröret, ursäkta det går inte, urinröret får en liten knäck på så här.
Men om man är inkontinent så får man inte det, så att man så att säga får en som en liksom fors ut. Den här produkten stödjer då så att det blir den här lilla knäcken. Det är exakt samma ställe som man gör operationen på. Den som ni kanske har läst om, och har ni inte det så kan ni göra det. Den är en bra operation, stödjer på samma ställe. Men här behöver man alltså inte någon operation. Det är så här. Om det är nu någon, jag tror att jag känner igen någon från när jag har varit och pratat CSC förut. Så har jag alltid pratat om att våra produkter ska vara effektiva, säkra och enkla. Då är det så här att designen som vi har, den säkerställer rätt placering. Det vill säga att den är säker i att den placeras på rätt sätt. Den är enkel att hantera. Den är mjuk. Flexibelt material. Den har en låg miljöpåverkan i det att det är en flergångsprodukt. Inte en engångsprodukt som en del av våra konkurrenter är. Medicinskt silikon, det är ett säkert material. Och vi har bevisat en effekt i en klinisk studie. Jag tänkte prata lite om den kliniska studien. Det var det vi gjorde under hela förra året. Fokuserade på det. Och upplägget var att vi skulle ta in 96 kvinnor på 4 kliniker i Sverige. Det gjorde vi inte, vi tog in 97. De delades upp i 2 grupper så småningom. I en TVS-grupp och en kontrollgrupp, Standard of Care. Alla ihop fick först gå en vecka och mäta sin inkontinens. Alltså mäta sitt läckage, väga sina blöjor under en vecka. De som kom i TVS-gruppen fick då sen prova ut den storlek som de behövde. För den här finns i 3 storlekar. Och det är storleken på ringen, så att den är mindre och större. Tredje veckan så fick man då mäta sitt läckage när man använde TVS-en. I kontrollgruppen, sockgruppen, så fick man också erbjudandet om att testa den efter man var färdig. Så att man så att säga, fick en chans att se vad det var man hade varit med på. Hur gick det där då? När man använder TVS-en så minskar läckaget med i genomsnitt 77%. Det är ett genomsnitt. Det betyder att en hel del av kvinnorna som använder den här blev helt torra från sin inkontinens vid användandet. En del inte. Och vi har lärt oss en hel del av studien varför kanske inte alla kom dit. Det fanns inga allvarliga biverkningar. 85% tyckte att det var lätt att sätta in och ta ut, det vill säga att den är lätt att använda. Jag har bevisat att det finns en effektiv, säker och enkel produkt. Vad lärde vi oss mer då? Ja, vi var så att vi lärde oss en del av var de här kvinnorna finns någonstans. De här kvinnorna finns, eller de här, ja, kvinnorna finns inte inom sjukvården. Vi hade i princip ingen av våra studiepatienter eller personer var diagnostiserade av sjukvården. Vi var tvungna faktiskt att gå ut och söka oss utanför. Så vi får man inte säga det då. Men vi gjorde ju det. Vi annonserade i Facebook i alla fall. Och då kan man göra så att man ju riktar den till kön och åldersgrupper. Och åldersgruppen här var faktiskt över 18. Så att man drar in det lite och så regioner då som vi ser. Om vi nu tittar på hur många som vi faktiskt exponerar den här annonsen för, så var det 16% som klickade på den. Det vill säga att de visade ett intresse. Det stämmer väldigt bra överens med den teoretiska, eller rättare sagt det som man har undersökt med intervjuer och så, hur många det är som har ansträngningsinkontinens eller stressinkontinens, som är slarvigt ibland sägs.
så är det ungefär mellan 20-40% beroende på hur man ställer frågorna, vad det är i världen. Men 16% av då i Sverige, de kvinnorna som såg annonsen, klickade på den. Vilket ju då stämmer ganska bra överens. Av de här så gick 4% och faktiskt anmälde sig till studien. Och det betyder alltså att de har då fått reda på att det är en sån här silikongrej som de ska stoppa i vagina. Och de ska göra vissa saker under studien. Det är ett ganska stort engagemang att säga att man faktiskt vill vara med i den studien. Sen kan man naturligtvis säga att man har inte skrivit på att man måste delta i studien då. Men man har i alla fall visat så pass mycket intresse att man har skrivit in vad man heter, ett telefonnummer och vilken klinik man bor närmast. Om man nu skulle anta att vi kan nå ut till alla Sveriges kvinnor med våran information om våra produkter, så betyder det att 16% är 400 000. Så 400 000 skulle då visa något sorts av intresse. 16 000 skulle vara de som jag skulle anta då klickar och säger, det vill jag prova. Så om man ser då försäljningsmässigt, så om man då gör det, så första gången de köper, så blir det då 13 miljoner. Om man då sätter ett pris på den här som är 800 kronor. Vi har inte satt ett pris på den här, så häng mig inte på det. Men man måste ha någon siffra när man räknar. Man kan ju då inte använda den här hur länge som helst, utan man måste köpa den igen efter 3 månader. Och om man då räknar med ett års pris eller årsinkomst, om det skulle vara 16 000, så blir det 51 miljoner. Det är vad de siffrorna står för. Ja, då ska vi se här vad vi har för konkurrenter då. Vad man gör här nu, ja, vad finns det? Absorberande skydd, det är det vi använder. Blir man diagnostiserad så kan man få kontroll, man kan få prolapsringar. Prolapsringarna måste sättas in av en läkare. Kontroll är en engångsprodukt. Det är de som finns i Europa. I USA finns det en engångsprodukt som heter Poise Impressa. Och i Kanada finns det en som heter Resta. Alla de här stödjer urinröret längre upp, närmare urinblåsan. Det är viktigt därför att det här är så att säga, vår produkt är den enda som är uträknad så att den verkligen stödjer där den här teorin säger att man ska stödja. Liknande siffror för Europa då. Om man bara ser hur mycket fler människor det finns i de här, så att det här är räknat på de där 16 000, det vill säga att de här som faktiskt då hade gått med i våran studie. Nej, inte gått med. Men som hade visat intresse för att vara med den informationen vi hade. Ja, vi ska lansera den här produkten efter sommaren. Så är det. Efter sommaren ska vi kunna köpa den. Det finns bara en enda liten sak finns det, som vi inte riktigt har färdigt för det. Och det är att den är inte CE-märkt än. Men det pågår i dagarna eller i veckorna. Under just nu. All den tekniska fil och dokumentation runt produkten är inlämnad till myndighet eller till Notified Body som är utsedd av myndighet att granska oss så att vi gör en säker produkt. Det här har med säkerhet att göra och de tittar även på effekt. Igen, vi har en effektiv, säker och enkel faktiskt produkt. Men vad myndigheterna naturligtvis bryr sig om är att den är säker. Det som står är att vi har en inbokad granskning, det är att de kommer och tittar på våra papper. Det vill säga att de ska ju kontrollera att det vi säger är rätt. Och varför står det där? Ja, vi är ju ganska trygga med det här så att vi säger, men vi har det där på plats. Målgrupper då. Vi har gått ut och sagt vården, vården, vården. Hälsovården ska ge den här. Vi ska få den här genom vården. Därför att man kan, när man blir diagnostiserad med ansträngningsinkontinens och inte klarar av att bygga upp sin bäckenbotten, om det nu skulle vara så att det är problemet. Eller att under tiden man gör det
så skulle man kunna få den här. Men nu har vi ändå sett att vården inte är vår primära. Man ska kunna få den här som hjälpmedel också om man blir diagnostiserad med ansträngningsinkontinens. Men vi ser ju alla de här kvinnorna som faktiskt vill köpa den själv. Så vi har sagt att vi ska gå direkt till användaren. Ska erbjudas inom sjukvården. Vi ska gå till apotek och i Europa ska vi ha distributörer. Så det är egentligen ingen större skillnad förutom att vi då vill gå ut direkt till användare. Vad har vi gjort där då? Ja, vi har skapat oss en plattform, en Arkamea, som är vårt varumärke för kvinnohälsoprodukter. Så alla våra kommande produkter ska ligga där. Vi har skapat oss ett visuellt uttryck så att vi börjar bli färga för att faktiskt kunna vara där vi ska vara på sociala medier och man ska kunna känna igen våra produkter. Vi ska prata med våra målgrupper. Vi ska vara där kvinnor är på olika sociala medier eller på events. Men vi ska också vara där de från hälsovården är. Bland annat nu ser min kollega Karene i Hudiksvall och pratar med gynekologer. De har en kongress där just nu. Vad har vi då? Ja, men vi har ju en patenterad, det sa jag inte, men den är den, produkt med bevisad effekt. Vi är i en direkt slutfas av CE-märkningen, det vill säga vi kommer att få tillstånd till att lansera den, sätta den på marknaden. Vi har en säkrad produktion, vi har en lanseringsplan och vi har redan påbörjat en synlighetsprocess. Och jag tycker att vi har en bevisad marknadspotential. Det vill säga att vi har faktiskt kollat i Sverige hur många det är som skulle vara intresserade av en sån här produkt. Det här är företrädesemissionen. Och då kan jag ju då säga för övrigt, eftersom det här tyvärr då blev en annan variant på den bilden som inte är med här. Så stod det hur det har gått för våran aktie. De hoppas att det är någon lycklig här som var med när vi listades. Då var de på 3 kronor. Idag står den trots emissionen på 19. Den har gått bra. Våra största ägare består av framförallt ordföranden och uppfinnarna. Jag är med på den där listan också i ett bolag och vi har 2 stycken privatpersoner som står ganska högt på den där listan och dessutom har vi några investeringsavanser, pension och Nordnet, någonting. Väldigt, jag ber om ursäkt för att den bilden har tappats bort, men så är det i alla fall. Så att med det sagt så tror jag att jag ska tala om för er att jag ska använda pengarna som då kommer in här till att lansera och se till att den håller måttet efter den är på marknaden. Det är det som står till vänster. Tack så mycket. Tack till dig Karin. Om du nu är så nära lansering, det är ju fantastiskt. Du har nu börjat slipa på reklam kanske. Har du någon slogan färdig sådär som du kan testa? Nej, vi har inga slogans än så länge. Det har vi faktiskt inte. Det är väl någon som gärna vill säga för kvinnor av kvinnor och sånt här. Men nej, det har vi inte. Och jag vet inte 17 om vi kommer att ha någonting sådär sloganiskt. Okej, bra produkt säljer sig själv kanske. Ja, jag tror det. Hur ser du på, ni har ju jobbat väldigt hårt med forskning och behöver ni hjälp för att komma vidare och marknadsföra? Så hur ser ni på samarbetspartners? Jag tänker på licenstagare och andra som ska hjälpa er att få ut den här produkten på marknaden. Det ska vi inte ha i Sverige och vi ska inte ha det i Norden. Vi har tänkt att, eller och vi har håller på att bygga upp den organisationen som ska klara av det. Däremot i Europa så ska vi då
titta på distributörer har vi sagt. Licenstagare är ett annat alternativ. Så småningom så ska vi försöka komma in på någon annan marknad också, om det är Nordamerika eller om det är Australien eller den typen. Okay. Men det är inget avtal med någon licenstagare på gång nu? Sådär, nej, eller? Inte just nu. Om man säger då att Norden blir det första marknaden eller Sverige, finns det... Det här är inte någonting som man behöver få föreskrivet, utan man kommer själv kunna gå på apoteket och köpa det. Yes. Kommer det vara under högkostnadsskyddet? Då är det så att hjälpmedel för inkontinens är fritt. Så att det har ingenting med högkostnadsskydd, utan det har med hjälpmedelslagstiftningen att göra. Mm. Allting som rör inkontinens, oavsett om man är man eller kvinna, ingår i hjälpmedel. Så att man kan få absorbanser, alltså blöjor, eller man kan få katetrar, man kan få vad det är nu är man behöver. Man kan få våra konkurrenter om det är så att de också finns där, så att säga. Så att det löser sig inte själv, men det är inte högkostnadsskydd när man får det. Så. Okay. Hade vi någon fråga från publiken? Ja, två stycken till. Vi tar dig bak på andra raden där först. Tack. Mm. Bra fråga. Hur jag ber att få upprepa frågan för våra webb-tv-tittare sen. Frågan var hur man ser på konkurrensen. Du pratade lite grann om att alternativet var att operera. Men hur ser konkurrenssituationen ut mot den typen av behandling? Ja, jag tycker inte att vi är konkurrenter, utan jag tycker att vi är komplementer, så att säga. Alltså jag har svårt att se att man kan eller vill operera alla kvinnor som har ansträngningsinkontinens. Det finns olika tillfällen då man inte vill operera, så att säga. Men jag ser inte jag ser inte så konkurrent. Det gör jag inte, utan jag ser det som komplement. Du kan använda vår produkt medan du väntar på operation, till exempel. Eller så länge du vill skaffa barn, för man kan inte operera innan man har fått färdigt barn, till exempel. Eller om man helt enkelt inte vill. Eller om man kanske inte heller vill gå och söka vård och ta upp där man kan... Nej, alltså jag hoppas ju att alla kvinnor kan slappna av i detta och säga att det är klart att jag ska ha hjälp med det här. Det är klart att det inte ska vara så. Så att jag vill ju att de ska gå och söka vård. Det tycker jag. Mm. Absolut. Oavsett vilken typ av inkontinens man har. För det finns ju flera sorter. Nästa fråga från publiken, så undrar jag. Man pratar om att ungefär 50 miljoner människor i världen har inkontinensproblem. Och de flesta av dem är kvinnor just. Mm. Men du var inne lite grann på det när du pratade om hur många som hade kollat på er Facebook. Men om man tar lite större perspektiv. Hur många tror du är faktiskt benägna att verkligen söka hjälp? Och hur många tänker att jag är lite kiss i byxan, det kan man väl ta? Liksom. Ser man det här som någonting man vill ha hjälp med? Nej, om man frågar uroterapeuter så säger de att var tredje som borde söker. Och då kan man säga att vården kanske har lite högre krav än vad jag har lite grann. Utan det är inte bara lite kiss i byxan då, utan det är ganska allvarlig inkontinens faktiskt. Det kan vara så att det är begränsande i vardagen förstås. Absolut. Oops. Vad var din fråga? Just det, mycket bra fråga. Är det listat på apoteket? För precis som på Systembolaget så måste man ju finnas i sortimentet för att det ska gå och köpa. Precis. Och inte bara gå och köpa på webben. Och det är någonting som man inte kan påbörja jättemycket innan man är CE-märkt, innan vi har tillstånd. Vi har ju inte tillstånd att sätta den på marknaden förrän vi har den, så att säga, stämpeln. Så svaret är ju nej, vi är inte listade. Arbetar ni på det? Ja. Jag ställde en följdfråga själv. Mm-hmm. Du pratade om att er aktie har gått riktigt fint. En sak som man brukar läsa om er i analyser också är att ni är bra på att hålla i kostnaderna. Mm. Vill du kommentera det lite? Hur jobbar ni där? Ja, alltså mitt så att säga sätt att arbeta, eller vårt sätt att arbeta. Jag vurmar väldigt mycket för den här virtuella bolagsformen där, och framförallt där man skapar ett core team efter behov. Och vi har varit extremt fokuserade hela vägen och se till att nå de milstolpar vi hade. Så att vi är väl snåla helt enkelt. Mm.
Hade vi hade där. Någon här. Tack. Ja. Det är 3 månader. 16 timmar per dag, 3 månader. Ja. Ja, frågan var alltså, er produkt är tänkt att hålla i 3 månader och du påpekar att konkurrerande produkter som finns idag på marknaden kan man ha upp till 3 år. Vad förklarar den skillnaden i tid? Varför har ni kortare? Jag vet inte jag vad det är för produkter du tänker på. Förlåt, sir. Menskopp använder man en vecka i månaden. Det är ett av svaren. Jag tänker på längden. Man använder den här under längre tid där. Sen kan man säga så här att det här baseras ju på den säkerhetstänket man har. Så att vi så att säga, har gjort de här testerna och då kommer vi fram till att just nu kan vi inte säga någonting annat än att man måste byta den var tredje månad eller rekommenderat att byta den var tredje månad. Men skopparna är lite annorlunda, har ett lite annorlunda regelverk, men det behöver vi inte gå in på. Var det svar på din fråga? Tack. Var det någon mer som ville ha? Förlåt, ja. Ja, just där, det. Tack. Aktiekursen har ju gått upp sen vi startade. Det var du ju ja. Självfallet nöjd med. Ja. Men den bygger ju mycket på förväntningar. Absolut. Yes, det är bra, krass och bra fråga som man alltid ställer till de här forskningsbolagen. Frågan var då, när räknar ni med att ni ska börja tjäna pengar? Du verkar fokusera på att ni ska börja sälja i alla fall, men du menar när de kommer gå med lönsamhet. När blir bolaget lönsamt? Ja, precis. Och det är ju naturligtvis en sån här siffra som man vill se i memorandumet kanske. Om man nu har läst memorandumet så får man se om det står där. Och den frågan har jag ju duckat och kommer säkert fortsätta att ducka lite grann. Vi ska bli det så fort som möjligt. Och det vi gör nu är ju att vi ska gå ut på bred front. Sen så, som vi påpekade här, så har det ju lite grann med när man kan bli listade på apotek eller hur man kan få ut få den sålt. Tittar man på siffrorna, så om vi får de 16 000 att köpa och sen så köpa i nästa år, så kan vi väl se någon horisont där, 1-2. Ja, du får kolla på kostnaden och sätta dem emot varandra kanske. Jag hade väl en fråga som kanske ligger lite i linje med det, och du har varit inne på försäljningen. Hur ser du på försäljningsutvecklingen? Hur kommer ni att expandera? Där är det lite grann så att problemet eller utmaningen med att ha en sån här produkt är ju trots allt att det finns ingen marknad att ta av. Därför att det finns ingen marknad. Vi skapar någonting som vi inte riktigt vet hur fort det kommer att göra. Och vi vet att det finns motstånd trots allt till vaginala produkter. Och jag menar, vi såg det här intresset och jag hoppas att det, och jag tror att det är det som gäller. Och då ser vi ju så att säga många första köpare och sen så återkommande köp så att säga. Så att jag ser ju att det, jag tror att det kommer vara, jag har ingen aning, men jag kan tänka mig att det kommer vara ett stort intresse, och sen så hoppas vi naturligtvis på att det håller i sig så att säga och ökar under tiden. Men en sak som jag undrar, vad vet du om, finns det, nu kommer det bli först på marknaden med den här produkten, men kan det finnas andra bolag i andra världsdelar eller andra länder som håller på att utveckla liknande saker? Det kanske är storbolagen som har du hört inte, någonting? Inte var, finns det några sådana tecken? Det finns det faktiskt inte. Vi ser inga tecken. Man går gärna på andra typer av så att säga, stimuleringar och bäckenbotten och den typen som så att säga är av annan art. Men nej, vi har inte sett någon. Utan de som vi hade där är väl de vi har hittat. För det är i alla fall en väldigt stor marknad som man kan tänka sig att många vill in där. Så att säga. Ja. Hade vi några mer frågor från publiken? Annars... Ja, där borta. Ja, förlåt. Ja.
Ja, var kommer den att tillverkas? Just nu så tillverkas den i Polen. Hos ett bolag som vi har haft från början som även producerade prototyperna. Så det är ett svenskt bolag i Polen. De blev faktiskt uppköpta av Gotlands gummifabrik alldeles nyligen, så att just nu så kan man väl säga att det är så. Men, Och ni har för planer att ha kvar dem när ni kommer upp i till en viss gräns. Mm. De är bra i upp till en viss gräns, är de det. Men jag säkert just nu så de klarar av att producera absolut. I bulk. Så att säga. Yes. Vad bra, då får jag önska lycka till. Och tack. Jag hoppas att ni kommer igång med försäljningen. Vi ser fram emot det första er reklam där. Om. Ja, just det. Jag får höra av mig nu. Vi behöver någon slog. Så nu kan ni skratta utan att kissa på er. Ja, kanske. Precis. Vad bra. Tack så jättemycket, Karin. Tack.